God morgon. Jag är redo för expo. Idag är det Daisy Beauty Expo. Det är lördag. Jag är jättetrött. Om ni såg min förra vlogg, om ni inte gjorde det så gå och titta på den först. Så var det första dagen på Daisy Expo med föreläsningar och massa kul. Och så. Det blev ganska mycket vin igår. Jag var inte på något sätt full, men jag har inte druckit alkohol på väldigt, väldigt länge. Så jag känner mig inte bakfull heller, men jag känner mig lite trött idag. Jag förstår vad folk menar. Jag hade glömt bort vin på slaget. Nu är klockan 6:50 typ. Jag har varit uppe en stund. Klätt på mig, jag har duschat av mig lite sådär bara. Jag ska göra min hudvårdsrutin lite snabbt, eller något väldigt enkelt. Jag ska inte sminka mig idag, men jag tänkte fixa håret lite. Och det är helt enkelt för att mina kompisar, till exempel Matilda som ni inte såg igår, som ni kommer få träffa idag, sa att det är ingen idé att sminka sig om man känner för att få lite typ ansiktsbehandling. Eller förra året sminkade dependen och lite sådär. Så jag tänkte att jag går barefaced för att jag gillar att gå barefaced. Jag ska fixa håret lite nu, jag ska fräscha upp mig lite, jag ska stänga av alla bländande lampor och såklart packa ihop allting, för jag lämnar ju hotellet för att jag ska ut till Elin ikväll sen. Så vi får se lite. Nu kör jag mig i ordning så att det blir klart, känner jag. Ni hänger lite i min handväska nu på kanten, så jag hoppas att ni överlever. Jag ska jag ta lite torrschampo. Mitt favorit är ju det här från Kronans apotek, där jag pratat om förut. Det är typ en av få som inte irriterar mig, eller min hårbotten, men irriterar min hårbotten och sådär. Så där ska vi slänga i lite. Jag plockade fram locktången, men mitt hår är ganska lockigt kvar från igår. Så jag kanske struntar i det, jag ska bara låta det här torrschampot sitta i lite grann. Jag ska göra min hudvårdsrutin, jag kan faktiskt ta med er nu och göra det på en gång. Jag gör ju ingenting superavancerat direkt på morgnarna, det vet ni kanske vid det här laget om ni följer mig. Utan jag brukar ta toner, för jag tvättar inte ansiktet på morgonen. Om jag inte typ känner att jag gjorde det väldigt, väldigt dåligt igår, när man säger. Gud, vad trött jag är i ögonen. Och sen ser jag nu att jag borde ta lite micellärvatten, för att jag har missat lite runt ögonen. Och jag har sån här minis från Lumene med mig, så att jag slipper att ha mina stora förpackningar. Det är bästa grejen ändå. So it's amazing. Nu ska vi se. Så ska jag bara ta lite av mina ögon. Och jag puttar alltid i torrschampot först i håret, som ni ser, för att jag brukar tycka att det faller ner på ansiktet. Då har jag haft en kräm då, så fastnar det ju överallt. Men i alla fall, idag då, jag planerar ju såklart att vlogga så mycket som jag bara kan. Men det är en stor chans att det kommer vara alldeles för lyhört på mässan, att det inte kommer gå. Men ni får vara med så gott som det går. Jag lovar att filma, så får vi se hur ljudet är. Men jag ska smörja mig lite snurr till. Jag ser att det här batteriet måste laddas, så jag tänkte jag passa på att göra det. Jag har ju 3 batterier, men jag vill alltid ha dem laddade. Så ska jag bara göra min hudvårdsrutin, plocka upp mina saker och sen går vi ner till Kina och äter frukost. Amazing. Här är mina damer från gårdagen. Ja. Nu är vi vid frukosten och vi är sist som gick och la oss igår, eller mer eller mindre i alla fall. Och först som är uppe vid frukosten idag. We are the real. Åh. Oh my god. Det där är en årsförbrukning av smör för mig. Åh, gud, det här ser så gott ut. Den här tar jag och sätter mig. Det här. Men det är ju livet. Oh shit. Det ser så fint ut. Och här är det ännu mer. Toasted bread only. Med en av allt. Pannkakor, vänta. Mm, det ser så gott ut. Vaffeljärnet. Det var allt jag kunde drömma om i natt. Det ska jag hugga in på alldeles strax. Så här har ni den superfina frukostområdet. Gud, vilken lyxfrukost. Så den ska vi hugga in i nu. Men jag fortsätter väl vlogga när jag har tagit lite mat. High tech. Äppeljuice, tack.
Åh jävlar. Det där var lite för. En sån här skulle jag haft hemma. Och man tackar. Oj. Man tackar, man tackar. Mm-hmm. Vill du ha juice? Nu har damerna anlänt här nere. Nu har jag en jättetallrik. Får jag hoppa in här och absolut inte. Snälla. Nej, bara skoja. Givetvis. Josefin har vaknat till liv nu. Har du hunnit sminka dig? Ja, gud. Oj, helvete. Men du vet, jag vaknade vid 5. Jag känner mig kränkt. Ja. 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 Här sitter mina damer och äter frukost. Mm. Det går bra. Vilken intensiv frukost du ska äta. Jag vet, men jag vågar inte äta. Nej, jag förstår. Men jag gillar att du gick och hämtade det. Och du bara ska ta någonting mer. Du hämtar ska du ett glas mjölk. Mjölk och ett ägg. Okej, ett ägg också. Mm. Ja, men det är bra. Nu har vi ätit frukost klart. Okej, ska jag upp och hämta mig? Upp och hämta väska. Vi väntar här nu. Jag ska också hämta min väska. Ja, gör det. Jag ska gå på toa. Nej, jag går när jag kommer fram. Ja, det blir bra. Blev ni mätta sig? Ja. Bra frukost ju. Jättefräsch frukost. Jättemätt. Något sponsor. Är det sånt man ska säga nu då? Inget samarbete. Inget samarbete. Nu går vi till frukost nummer 2. Frukost nummer 2. Nu vloggen är vi framme. Här ligger det massa. Nej men gud, Josefin, här är du, bubbis. Och där är Ida. Henne känner vi inte än, kommer på. Nej. Förlåt vloggen, jag känner inte Ida än, men det känns som att vi är bästisar. Men det var vi med. Jag måste. Här är Samira. Här är din, det här är min favorit YouTube. Jag måste vlogga dig också. Ja, men vlogga på. Men här är Marcel. Här är Fanny. Hej. Hej Marcel, du får en kram. Hej Fanny. Går det bra för dig? Vi har precis tagit bad. Ja, vad bra. Vi ska också göra det. Vi har ätit på hotellet redan. Men vi tänkte vi tar ett kaffe och så när vi kommer hit så att vi. Ja. Fan, ja, är det bra? Ja, men det är bra. Alltså, likea och prenumerera på Maria Reta. Jag ska länka dig på min kanal. Så alla som kommer från mig, in och prenumerera. Åh, oh, alltså, amazing. Alltså, det är verkligen det. Tack. Här är influensarna i sitt riktiga habitat. Det är så här man ser en influencer. IRL, work it, work it. Det går bra nu. Här har vi ännu fler influencers i sitt äkta habitat. Och nej, nu när jag börjar med ett sånt där skämt, då kommer det vara standardskämtet hela kvällen. I know. Oh my. Det är så här, hur många influencers får in i en hiss utan att stanna? Hur många influencers kan lägga under bordet? Hur många influencers behöver vi innan vi kan byta en glödlampa och vad det är? Det skulle aldrig hända. Kanske om det är sminklampan då. Nu har Matilda kommit. Matilda har kommit nu till vloggen. Nu ska Josefin pimp my ride, för jag är redan så jävla svettig. Pimp my ride. Så hon ska bara fläta bak mitt hår. Så det blir bra. Hur är du taggad på dagen, Josefin? Jag är astaggad. Kallar de dig Josefin? Ja, jag brukar Jossan. Kalla mig Josse. Josse? Är det... Jossan är fan det värsta, jag vet. Ah, okay. Men Josse är preferred nickname. Ja. Jag förstår. Men Josefin går bra med. Mm. Men Josse är ju... Min lilla syster trodde ju fram tills att hon var typ 14 att jag hette Josse. Och blev jätteförvånad när jag bara, nej men jag heter ju faktiskt Josefin. Och bara, nej va? Jag trodde att du hette Josse. Nej men gud vad sjukt, 14 år gammal. Ja, vilket får min lilla syster att framstå som jävligt korkad. Men det är ju vi livet. Dömer ingen här. Livet i ett nötskal. Jag är som sagt en sån här person som glömmer mobilen 20 gånger om dagen och beställer biljetter i fel riktning typ. Så, att, så det löser sig. Relaterbart. Det brukar lösa sig. Hur taggad är du på alla märken vi ska se nu då? Jag är astaggad, jag såg ju att det var väldigt mycket märken som inte har varit här tidigare. Mm. Jag är mest taggad på färg såklart. Jag tänkte bara säga, jag är sjukt taggad på färg. Alltså det är inte så konstigt så, men det är så kul. Just Sandra då som är där, och Birgitta såklart som är grundarna av färg. Jag har träffat typ alla i färg, men inte de två. För de är alltid i Stockholm, förstår du? Och jag har varit träffat alla i Göteborg. Så det ska bli extra kul att träffa Sandra och dem, måste jag säga. Ja, vad roligt. Ja, jätte. Och för er som inte har sett min kanal innan då, så har jag ju läst makeupartist på Färgskola, makeupstudion, men i Göteborg då.
Så att jag har ju inte träffat dem liksom. Så det blir kul. Så nu ska hon få färga mitt hår tänkte jag säga. Det ska hon inte få göra. Fläta klart det och sen ska vi ha det. Nu är vi vid färgmonten. Här har ni Birgitta. Grundare såklart. Josefin står och dreglar. Så ni kollar på den här. Ja, jag har alla de där. Amazing. Ja, de är så fina. Wow. Oh, och du vet, de är inte fina bara som highlighter och sånt utan som skuggor och allting. De är så fina. Så himla fin monten ni har fått ihop alltså. Den är så fin. Verkligen bra. Vi fick varsitt, vi fick välja en färg i deras läppstift. De här har ju ni sett om ni har följt mig ett tag. För det här är ju ingen nyhet för mig. Som har varit på färgskola. Men de är så fina. Jag valde färgen Barcelona som är ny färg. Så den får ni se någonting snart. Så himla roligt. Hur känns det Josefin? Hittar du något? Ja, jag hittar en massa grejer. Jag blir ju helt svettig. Lite till dig så. Lite för så härligt. Den här är också amazing. Ja, den är så fin. Jag använder min varje dag. Sjukt fin. Alltså varje dag, utan att överdriva. Den svarta är den svartaste färgen som jag någonsin haft. Lakris är ju den nya svarta då. Och den är så svart så det är helt sjukt faktiskt. Helt sjukt. Helt sjukt. Helt sjukt. Jag förstår det. Det här är GHDs fina monter. Vad fint ni har det. Tack så mycket. Hur känns det Johanna? Det känns... Nu springer jag in här bara. Blir du fin? Med varje morgon. Man skulle ha haft det. Kan man anställa er för dagarna så ni kommer att fixa håret på morgonerna? Ja. Lyx. Gud ja. Lyx, lyx, lyx. Just make me an offer I can refuse. Åh, oh, kul. Och sen den sista biten för det här klimatet som jag har. När det är kallt och så vidare så är den formulerad så att den är lite tjockare än våra andra krämer som vi har. Så den ska ge liksom ännu mer återfuktning. Och sen har den 50% och jag har en handkräm på en läpp. Rekommenderad pris 89 kronor. Värt. Bra pris. Bra pris. Sen har vi en ögonkräm 269. Vi har den här produkten då som en... Men jag tror att vi fick den. Jag har nog tänkt att vänta till ett sån här, jag ska göra en full Lumene video och så har jag liksom inte kommit dit. Lumene har en väldigt stor liksom range då på grejer med. Så ibland tycker jag det är lite svårt att, du vet, när man ska gå och välja då till ett fullt ansikte, nu ska jag göra en testa video. Så är det plötsligt så mycket att välja ibland och då blir man lite... Överväldigad. Ja, men där känns det så här också huden. De är ju väldigt, alltså det är ju Nu är Josefin igång. Hon håller på att tömma påsarna i sin väska. Jag har redan lagt ner mina. Hon tömmer dem redan. Det är lika bra. Det är lika bra att köra. Ja, men det är ju gött. Så nu är vi igång. Det här är alltså första tömningen i väskan. Det är ganska galet, tycker jag. Första tömningen, det låter också. Men det låter så jävla sjukt alltså. Ja. Men roligt. Vi har fått jättemycket härliga grejer. Jag ser fram emot att visa dem för er. Så himla kul. Den här är jag taggad på. Elixir. Ah, jag med. Sjukt nice. Jag tänker att den här ska vara asbra för mina porer. Ja, det tror jag med. Släng i det där nu, så hämtar vi fler grejer. Nu sitter vi i photo booth. Så jävla nice. Vi har också fått bubbel här. Det är alkoholfritt idag. Det är bra. Vi kör bara alkoholfritt. Ja. Här. Nu ser man ut som vilken supertant som helst. Superkompis. Alla. Så den där, ja, trevligt att träffas. Den där måste vara ny va? Yes. Den här lanserar vi här. Åh, oh, vad roligt. Mm. Kul. Bara för er nu. Den kommer i handen i april. Oj, oh, i april då är det riktigt för tur. Ja, kan man få en sån där? Mm. Ja, absolut. Så att den är fullt med C-vitamin, ja. Stabil C-vitamin, ja. Kollagen och hyaluronsyra. Oh, bara bra saker. Ja, bara bra saker. Nu är det dags för mat. I den här sidan så är det kyckling och fisk och där är den vegetariska. Det är bra uppdelning här på vilken kö vi står. Det går bra nu. Men jag kan inte hålla bestick också så det får bli en efteråt. Åh, oh, Buffy! Vad snäll du är. Ibland så kan jag vara på torsdagar. Ja. Är det torsdag idag? Nej, lördag. Mm. Här är vårat... Förlåt, nej. Det är mitt första år. Det här är mitt första event någonsin faktiskt. Ja. Eller om man kan kalla det event, men det är väl ett event. Jag vet inte vad skillnaden är. Fast där, eller kanske mer typ en mässa. Ja. Åh, oh, det är magi!
Den kan aldrig fastna. Men gud. Och så väntar man tills den är färre då. Men gud. Men gud, det var inte ens svårt. Det är inte varmt. Men gud. Lock. Josefin, kolla på mig. Josefin, kolla den här. Wow, vad är hela locket? Gud, när man drar ut håret så här, då har man lika, då har man långt hår igen. Jag har ju såna här tvål av vatten. Kemister. Du gömmer dig. Jag vloggar er lite nu, mina vackra damer. Tycker ni att det är roligt att vara kemister? Ja. Ni funderar på att byta karriär? Ja, klart. Jag tänkte att vi ska bli anställda här nu. Spontant. Det här är mest min cup of tea än så länge. Ja, vi får se hur det blir. Det är alltid ett bra betyg. Pretty. Vad sa du då? Var det Svea? Oh, va? Det här är alltså stylen Svea och jag är som sagt hos Depend och har fått lite fina fransar på mig. De känns jättebra, de känns, ja, de känns inte på ögonen. Alltså så fina. Och även de sitter så pass långt till. Men de, det är det där jag menar med att de är så mjuka liksom. Jag ser ut som en ny person nu. Jag snor med den här så att jag kan spara dem ikväll. Du kan få en till här. Gärna. No. It's okay, I can talk same English. Nej, vad ska jag? Hur känns det, Johanna? Do you want to do the one yet? Yes. I want the darkest one. Yeah, that's cool. How many eyebrows do you think you can do with one pen? Do you have any idea? I think you can do, literally, you can do this at least 20 times. Oh, that's good. That's really good. Yeah. I like to use a little mascara line. Brush it through. Brush it through. Uh-huh. Yeah, sure. Look at that thing. It's really cute, right? Isn't it cute? Yeah. It's really cute. It's really cute. It's really easy. And this is conditioning water. Ah, that's the one you talked about yesterday? Yep. Yeah. I'm going to show you when I'm done here. That's cool. Yeah. I always look at molecules. I work with nanomolecular. Hello. Hello. Där har vi. Tack så jättemycket. Så GHD har nu fixat mitt hår. Det blev jättefint. Nu har jag fått håret fixat. Är ni taggade på lite middag snart eller? Hell yes. Åh, får jag se de där vackra. Show me the camera. Vilka skönheter. Wow. Beautiful. Vi är beauty. Jag kan säga så här, mina och Josefins blev inte så fina. Ni kan få se på Instagram sen. Det var inte så vackert. That is amazing. I like it. I like it. It looks too. A lot more alive now than it did 10 minutes ago. Yeah, like when it was too just straight. Flat yeah. curls like uh-huh. iron. This yeah. softens the curl. It really gives you some volume, mm-hmm. which is better proportionately with who you are as a whole being, uh-huh. yeah, as sure. opposed to just doing something to the shape of your head. Uh-huh. This is more important that everything works proportionately. Mm-hmm. And that's how I see hair. Hair should really fit us from head to toe, yeah. not just from here to here. Amazing. Nu står vi och har plockat i ordning våra väskor. Och nu ska vi gå ner på lite after work. Och det här är sista delen egentligen av DC Expo avdelningen om man säger. Så sen ska vi runda av helt enkelt. Och då ska jag träffa Elin. Och det ska bli skitkul. Sova i Täby i natt.
För det är spännande på sin egen nivå liksom. Men jag tog Täby centrum öppet till 22, men jag inte tyckte att jag hade tillräckligt. Nej, så. Nej, du kan åka och hoppa sen. Ja. På plats i väskan. Ja. För det var hur mitt så. Så det blir kul. Taggad, nu går vi ner och kör lite vin. Nu är det här lilla after work bordet. Det ser ut som att det är wrap. Och så är det lite tårta. Lite dependtårta. Och här står mina damer. Men ja, det ser nice ut. Vill du ha med dig kärlektårta? Wow, beautiful. Så vill man äta det. Men jag förstår inte riktigt grejen med att serumet är en kapsel eller? Eller så, alltså. Men det är ju för att det är en på. Nu sitter vi i alla fall och fikar och vi har skaffat en ny vän, det här är Lisette. Lisette? Ja, henne känner ni säkert igen från YouTube. Vi bjöd in oss här nu. Och så, som sagt, jag fick ju en hel då årsportion av tårta som Josefin tyckte jag skulle äta. Hur var wrapsen? Helt okej. Fika med vin, ja. Amen. Och du slänger mig. Jag fick det där på film, då. Min YouTube-karriär, alltså. Jag ramlade hissen igår och tappade mat idag. Vi har fått båda på film. Ja, jag ska köra bäst av Josefinska headliner. Ja. Nu står jag och väntar ute, för här kommer Elin! Hej! Med på min. Nu är jag med Elin, nu har vi lämnat Strandvägen och Daisy Expo för den här gången. Hur känns det, Elin? Du fick vara med i 3 minuter. Ja, det var kul. Ja, vad bra. Känner du som en influencer nu? Ja, verkligen. Ja, vad bra. Nu så ska vi till Elin, eller vi ska käka lite kanske, och jag vet inte. Det gör vi kanske i Täby. Ja, eller? Jag kom på att det enda som är öppet är typ Donken. Ja, men alltså det är ju mat det också, ja, jag är inte den som är den så. Men vi ska käka lite i alla fall, sen ska vi bara ta hem och ta det lugnt. Jag ska få se lägenheten som jag så ofta har sett i Skype. Det går bra nu. Den är inte ny. Ja. Så nu kör vi. Nu är vi fram hos Elin. Jag har bytt om. Vi har hämtat mat. Det ser ni här. Elin, nej, jag vet inte om du syns. Jo, nu kanske. Det är så, du var svart så på soffan. Ja, så nu ska vi äta och hänga. Och tack så mycket för att ni tittade på dagens vlogg. Jag hoppas att ni tyckte den var rolig. Jag hoppas att ni har hört lite från expon. Men det är lite oklart. Så säg hej då, Elin, för nu. Hej då. Nu går vi och lägger oss. Hej då.